Thank you.
Tack så hemskt mycket för att ni kom. Thank you.
Ragnarök nu för tiden är min lilla oas. Där får jag vara vild och så otroligt befriad. Plötsligt räkningarna flyger bort och så det är väldigt skönt. Och så ser jag alltid Henrik stå och småle lite i bakgrunden. Det är otroligt skönt faktiskt. Du ler också lite. Jag ska presentera bandet, det är min uppgift också. Det är min kära bror, Staffan Strindberg. Och det är nästan min lillebror, Mikael Svanevik. Och det är nästan min tvilling, alltså vi är inte edeltvillingar utan tvåäggstvillingar, Henrik Strindberg. Och hur den är så är Peder min storebror som jag träter lite med och så. Men det är ungefär som George Harrison hade det i Beatles. Jag var 17 år och Peder var 21. Det kändes oändligt på den tiden alltså. Och så blev jag ihop med hans lilla systers väninna. Det var ju liksom jättebe att vara så barnslig. Att man, ja, förstår. Peder Nabo! Jag vill göra gitarren i Peter Brynjelsson.
Thank you.
Oh.